Tjenare Ponsär och välkommen till en snabb pack-öppning. EA har släppt 50k-packs, 3 stycken, och vi ska öppna allihopa. Så ja, det finns inte så mycket mer att säga. Vi drar in till det första packet. Och vi får hoppas att för en gångs skull så kan EA ge oss någonting bra. I det här packet så får vi David Silva 87 rated, inget fel på ratingen. Men däremot säljer han inte för mycket alls. Så kom igen nu EA, vi förtjänar någonting nu. Kom igen, vi snurrar precis som spelaren. Hoppar upp. Och vad fick vi? Vi fick Lavezzi. Kom igen nu EA, snälla ge mig någonting. Det sista 50k-packet, kom igen nu. Det här är så jävla typiskt. Och vi får 83 ratade Buffon. Alltså, kolla på det här packet. Ni såg alla tre packs. Inte en enda bra spelare fick jag. Kolla, vi snabbser aldrig upp, för det är inte värt att behålla ens. Kolla. Nu ska jag visa er vad jag får när jag inte spelar in. Kan dra hit. Allt det här har fått det där skitsamma. Inform Ramsey. Inform Benteke. Det sker. Ska vi kolla om jag har mer bra här. Jag har Aubameyang för att kosta någonting längre. Allt det här får jag när jag inte spelar in liksom. Fred, Kroos, Benzema, Kroos, Remy. Jag har mer i min klubb som jag har fått när jag har inte spelat in då. Så ska vi se Rondon, första ägaren. David Villa heter han, första ägaren. Och så fick jag en Inform Carrick. Jag fick de här två. Och så fick jag en 79 rated Inform som har försvunnit. Jag har fått Thiago Silva och David Silva. Xavi har jag fått, men en annan då. Så vad händer när jag spelar in? Jag får inte ett skit då, jag vet inte fan. Men tack i alla fall för när jag kollade på den här videon. Glöm inte att lämna like och kommentera vad ni fick i 50k-packen om ni har öppnat dem. Prenumerera om ni inte redan har gjort det. Och vi hörs i nästa video.